Hallå, hallå, Fred här igen och idag kör vi en gammal goding till spel. Det blir en Blaster Master till gamla NES. Det är en av mina absoluta favoritspel när jag växte upp. Jag kan kolla introscenen här. Hello, my frog. Det är lämpligt att lådan ser att den är radioaktiv, som man vet det. Wee! Falls, en stor stridsvagn. Ja, varför inte? Djup story! Okej, let's go. Det här spelet är... Jag tycker om det här spelet så mycket för att det är... väldigt många olika, rätt så nyskapande element i den egentligen. Dels två helt olika lägen av spel, som ni snart får se. Dels att banorna går inte bara direkt efter varandra, utan man måste faktiskt leta upp varje bana. Så samla nya vapen och... Så känns det väldigt skönt att spela också. Men jag är lite rostig för sig. Det är ändå ett tag som spelar här. Men jag har klart det här spelet, även om det är svårt. Nu ska vi visa lite här. Wow! Man kan även hoppa ur sin lilla bil här. Och gå ut och utforska världen. Fullständigt livsfarligt på alla sätt. Och så finns det små grottor man kan... undersöka, så blir det lite annorlunda. Mest plötsligt top-down istället. Jag har min lilla skedpistol och jag har mina granater. Så nu letar jag bara efter lite extra vapen. Man kan uppgradera sin pistol här som man använder i top-down-segmenten. Efterhand så blir den starkare och starkare. Nackdelen är att man förlorar en plupp varje gång man tar skada. Så det är svårt att få fullt. Oh god! Det finns massor med så här små dungeons som den här och gå in här också. Gå in. Så. Ja, nu man träffar utanför så får man inte sin gun i alla fall. Det gäller alltså hitta den sån här dungeon med som faktiskt har bossen i sig så man kan få det man behöver för att komma till nästa nivå. Älskar musik i det här spelet också. Han använder inte H till någonting, nej, ännu, men... man kan samla på sig redan nu. Man kommer behöva det sen. Ner i vattnet. Så tror jag bara ner i vattnet. Men.
Så. Up we go! Nu visste jag spelat det här spelet rätt många gånger, så jag vet vad alla bossen eller boss-dungeons finns. Jag skrev faktiskt en bok baserad på det här spelet. Jag hade boken när jag var liten. Den var väl inte jättebra, men hur gör man en bok på sånt här spel egentligen och gör den trovärdig? Lärde mig hur den här huvudkaraktären heter Jason i alla fall. Och hans groda som jag letar efter heter Fred. Shut up. Ow! Aktiv med granaterna för att stärka mig. Någon så kort räckvidd. Precis. Kan jag använda i bilen sen. Oh no, det bossen! Ah, ja, ja. Ah, epsi warning. Kan du få skriva igenom? Whatever. Die. It's a giant brain thingy! Vad sa du? Ja, inte mest svåra bossen i början. What is this? Jag skottar bilen starkare. Oj. Nu har jag nämligen hyperbeam. Ray. Så det är roliga vapen också här. Också. Aha. Jag har det här vapnet, gäller bara att hitta var level 2 finns. Och det vet jag. Stort fult ansikte! Ah, kill! Sådana fula saker kan man alltså bara ha ihjäl om man har hyperbeam eller cannon eller vad det är. Här har vi ingången till level 2. Så. Sorry. Tog inte om de här. Kryp bort. Jag får inte att skjuta med de här på marken. De är för låga. Jag är inte visst mycket skada egentligen, men de är inte störande. Jag frågar sig vad de här väldiga stenstrukturerna gör här under jorden, eller vad det nu är. Och varför de är fyllda med mekaniska monster. Men varför det? Det är bara ett NES-spel. Det behövs ingen förklaring. Ah! Tjup!
skills. Åh, lava. Överraskande som det kan vara så är lava dåligt. I det här spelet extra så som de väl hamnat i lava så är det hopplöst att ta sig upp ur det. G-kraften är i den här bilen när den hoppar så här. Ah. Så vet man inte vart man är på väg så kan man irra ganska länge i de här banorna, för de är ganska stora ändå. Det är fantastiskt mycket de kunde få plats med på så lite minne. När det begav sig. Så vi ser vara försiktig, för om man faller längre än man kan hoppa så står man skadad. Faller man tillräckligt långt så har man ihjäl sig själv. Så det måste man tänka på. Ow. My gun. I det här stället brukar ha svårt i för sig att komma ihåg rätt vägen. Au, spänn. Jobbiga typer. Ah, eyeballs. I went the wrong way. Yay. Jag får lite gun i alla fall. Yes. Ah, nu börjar det lite mot. Hey. Twirly, spinny, gun. Ah! Så försvinner mig en gång. Because I'm an idiot. Like a dumbass! No. Still the wrong way. Yes. Jag tror inte jag kan komma ihåg banan så bra, men just det här. Gör den så dåligt. Try going up. Det känns mer rätt. No. Jag hittar rätt lovar. Mm.
bättre på ju. Frame slowdown. Down here there was. Yes! Nu jäklar snackar vi. I become death. Destroyer of worlds. Nu så. Nu ska du få boss igen. What is this time? It is. Giant enemy crab! Ah! Ah, the noise! Ah, okay. Sure, sorry, sorry, sorry. Den här gun är väldigt bra mot vanliga fiender. Ganska dålig mot den här bossen. Det är som att man träffar precis i mitten. Men... lite mer utmaning på den bossen. And the new thingy! Hooray! I got Crusher! Not the Wesley kind. Useful. Ow. Yay, flashy rainbow shot. Ow. Droppen är i lava. Lava's bad. Okej. Ah! Ah! Jag klarar vilka skador jag gör. Sluta där för den här gången, så kommer jag i nästa avsnitt och fortsätter vi där vi var. Mera Blastermaster. Bye!